Ta. Peter, min vän, låt mig få ta med dig på en resa idag. Vi är på jakt efter den perfekta växellådan, den perfekta motorn, det perfekta varvet, den perfekta lönsamheten. Peter, säg efter mig. Scania. Scania. Ta i så du menar det, Peter. Scania. Scania. Peter. Ja, mästare. Känner du dig redo? Ja. Nu ska vi bygga bil. Nu kör vi. Hejsan. Välkomna till Studio Scania. Jag heter Peter Settman och jag har fått förtroendet att leda er genom den här sändningen. Under ungefär 3/4 så kommer vi titta på nyheter, vi kommer att träffa gäster och vi kommer visa en hel del roliga inslag. Allt med, ska vi säga, fokus på den nya 770-motorn och rubriken världens starkaste lastbil. I programmet kommer vi dessutom att grilla försäljningschefen Niklas Engholm. Han är försäljningschef, som sagt, för Scania Sverige och han svarar på era frågor. Och så kommer vi dessutom med inspiration från 5 myror är fler än 4 elefanter göra vår alldeles egen Lattjo-Lajban-låda. Jag får möjligheten att bygga ihop olika lastbilar för olika ändamål. Och så ska vi titta närmare på hur fort det går att backa med en lastbil. Det vill ni inte missa. Men, kära vänner, även om jag har på gränsen till hybris och tror att jag vet allt om allting och älskar lastbilar, så måste jag erkänna. Jag kan bara en liten, liten del. Så här för att hjälpa mig navigera när det kommer till kunskap och teknik och bränsleekonomi, så har jag min nya bästa vän. En person som ni redan har träffat. Ni har sett honom på TV. Bland annat i någonting som kallas Upp till bevis, då han testar olika produkter ifrån Scania. Välkommen in, Joar Turesson. Tjenare! Tjenare, hallå, hej. Hallå. Hej! Här har ni honom, legenden, myten. Oj, det var rejäla ord där. Gott att se dig, Peter. Ja, tack så mycket. Du, nej, men det är ju så här, vi ska verkligen, ganska rappt tempo får man väl ändå säga, gå igenom en hel del nyheter och experimentera en hel del. Och då känns det väldigt tryggt att kunna hålla dig i handen. Ja, och jag tror det här blir en superintressant och alltså, det är rena drömmen tycker jag. Mm. Prata Scania. Ja, du, jag sa ju inledningsvis här, världens starkaste lastbil. Håller det löftet? Ja, verkligen. När man har provkört den så känner man vilken otrolig kraft som finns med den. Och vi kommer ju lära oss lite mer idag vad som ligger bakom detta också. Okej. Okay. Ja, då så, men då gör vi så här. Ingen tid att förlora. Säkerhetsbältet på. Plattan i mattan. Då åker vi. Vi startar. Och det gör vi genom att träffa dagens första gäster. Välkommen hit. Rebecca Jansson, du kommer från Ottossons åkeri. Välkommen. Tackar. Och Mikael Mattsson, du är utvecklingsingenjör på Scania. Jobbar primärt med motorer och det är ju det vi ska prata om. Jag vill börja med att fråga dig, Rebecca. Du är timmerförare, vet jag. Ja. Kör stora ekipage. Kan inte du bara berätta lite kort om vad du gör? Hur din arbetsdag liksom? Ja, det brukar börja med att jag börjar väl hemma 5:30 på morgonen. Och så åker jag till Dalsland oftast och lastar. Och det, sen ska det ner till sågen. Och, ja, och vi pratar alltså ett klassiskt timmer. Det är timmer som lastas ombord och sen som körs från platsen där det huggits ner. Ja. Mm. Det här ställer väl en hel del krav. Alltså jag ska vara helt ärlig på en gång. Jag blir lite så här starstruck för att det har sagts mig att köra timmer är bland det svåraste man kan göra som förare. Det ligger nog något i det, för det är väldigt
kuperade vägar och svåra förhållanden ibland. Vad krävs då av den lastbil du har? Nej, men det krävs ju en driftsäker, stark lastbil som kan dra de lasten vi drar. Det är ju 64 ton. Det är 64 ton du kör? På små skogsvägar. Så ja. Jag vet att du kör den nya motorn 770. Ja. Ja, hur är den? Den är helt fantastisk. Är det så? Det bästa jag har kört någonsin. Menar du det? Ja. Vad är det som gör den så bra? Nej, men den är otroligt stark. Mm. Så att man tar sig fram överallt. Då tänker jag så här. Redan otroligt bra motorer. Hur säkerställer man att göra dem ännu bättre? Vad är det man skruvar på? Vi har ju, som du säger, en väldigt stabil grund att stå på. Mm. Vi har väldigt bra grundmotorer. Sen är det ju små förbättringar. Det är många bäckar små som gör helheten. Det är allt från injektorer till turboaggregat till snurret i cylindern. Det finns väldigt många parametrar att skruva på. Och efterbehandlingen. Alltså man skruvar på det. Och du vet ju, Johan, det här med att ständigt så här, perfektion, söka efter hur gör man någonting som är bra ännu bättre. Det vet jag, du är ju nästan besatt av sånt. Nej, men, och jag tycker det är en sån häftig resa vi har gjort här de sista åren. Med att vi ständigt kommer med nyheter och också nyheter som förbättrar exempelvis bränsleekonomi här för våra åkare. Så 650 de här bilarna som kom för några år sedan har ju tagits emot väldigt väl. Kunder och chaufförer, åkare som kör dem och hanterar dem är ju nöjda med bränsleförbrukningen. Den har ju, och nu kommer man då dessutom ändå mer nyheter här som vi pratar om nu här. Det är ju riktigt häftigt. 770 och annat liksom. Det är stort, är det. För det är stort. Ja. Alltså hjärtat, jag kan tänka mig ni som skanjisar eller liksom hjärtat i allting är motorn. Men jag skulle vilja fråga dig, Rebecka, utifrån så här, är motorn hjärtat för dig eller är det så mycket mer om man tänker på lastbilen? Nej, det är ju hela bilen tycker jag. Men vad är det som gör, varför gillar du Scania? Vad är det som är bra med Scania? Nej, men det är, jämfört med andra märken tycker jag det är komforten och den går så himla mjukt och ja, Så det är liksom det är ju liksom förarmiljön. Ja. Ja. Det är ju mulligt och jag menar det tycker ju till och med jag. Jag har inte ens last, jag får inte ens starta den, eller vad säger. Men jag förstår vad du menar. Ja. Mm. Men om man går tillbaka till liksom en vanlig arbetsdag, du är oftast ensam ute på fältet, eller hur? Ja. Det är du och ditt ekipage. Ja. Vi gjorde ju så här att vi följde med dig en dag för att titta lite närmare på just 770 och hur det ser ut när du är där ute i skogen. Vi tar och rullar det bandet, kollar här. Det är ju imponerande att se, men det som slår mig här är att det är så otroligt många olika typer av miljöer som du och lastbilen ska vara på. Ja. Och om jag tillbaka till den, för det är ju spännande med den här nya motorn, 770. Om vi fokar på den, vad skulle du säga är skillnaden nu när du har kört den ett tag? Nej, men det är ju såklart styrkan i backar, att den orkar. Den håller farten bättre. Lägre varv. Ja. Och bränsleförbrukningen då såklart. För det där det jag tycker det är nästan lite så här, för jag menar jag fattar ju att jag menar ha styrka men samtidigt lägre bränsleförbrukning, hur är det ens möjligt? Liksom öka styrkan samtidigt med mindre soppa. Hur hänger det ihop? Det är förbättringar. Ja. På många ställen. Vi har gjort väldigt mycket på 770. Den har en kulagrad turbo till exempel. All right. Istället för en glidagrad. Mm. Och den har ett efterbehandlingssystem som är helt nytt med dubbel dosering
för att också kunna göra en bättre modfördelning. Och det är på 770? På alla V8. Det är på de alla. Ja. För jag tänkte på skillnaden, vi pratar ju, och det, nu snackar vi 770, men det finns 730 också. Så vad är skillnaderna där? 730 är ju det gamla systemet. Ja. Där är det enkel dosering och det är en VGT och EGR-maskin. Mm. Vad gör det för skillnad på bränsleförbrukningen? Det vi har gjort med den fasta geometriturbon är att man minskar ju lite gasväxlingsförluster som VGT och EGR-kretsen ger. Men sen har ju 770 har ju lite egen teknik också, eller hur? Så ja. Turbon är unik för den, är det inte så? Ja, den är väldigt unik. Det är en väldigt stor fast geometriturbo. Och den är kullagrad. Vad är det som blir positivt med det då? Den spinner ju upp mycket, mycket snabbare. Så att responsen blir mycket bättre och att det ger mer luft på låga varvtal. Så att vi kan hålla momentplatån. Mm. Så när är det Rebecka märker det när hon kör så fall? Det är ju uppförsbackarna, ja. Och vid snabba pådrag. Så behöver man kraften liksom i skogen eller långa sebacken, då får man responsen direkt då. Ja. Det tycker jag. Det är häftigt. Ja, det är häftigt. Man blir ju imponerad och liksom när det finns den här, hur ska jag säga, det är lite som att 770 utstrålar självförtroende. Ja, det kan man. Alltså, man behöver inte stå och skrika, kraften kommer ändå. Och glädje får jag också lägga till, man blir ju hemskt glad att köra den också. Allt i ett kan man säga, det är gött. Så är det, jag ser hur det glittrar i ögonen på dig, Johan. Ja, så är det. Lite så, ljudet, det är en massa nya förändringar, förbättringar. Alltså det är ändå en V8. Vad kan vi säga om själva liksom, ljudbilden? Är den förändrad? Nej, men jag får väl också säga det. Först och främst är det ju häftigt det man hör berättas här egentligen. Att vi har fått en ny stark motor, eller hur? Ja. Men det är ju inte bara det att den är ju bränsleeffektivare. Att man får ihop det. Det blir ju på något sätt för mig i alla fall som en liksom vetenskapsmagi eller the Scania way liksom. Här kommer ju starkare motor och dessutom bränsleeffektivare så får lägre förbrukning. Då får man också lägre CO2-utsläpp. Så det är ju helt fantastiskt. Men å andra sidan, hade vi kunnat lansera en ny starkare motor som hade tagit en halv lite mer? Nej, det tror jag inte heller. Det är inte okej då, 2021. Men det som vi också vinner på detta är ju att vi har ju fått en fasta turbogeometri nu. Mm. På det har vi också 4:1 uppsamlare. Så det förstärker V8-ljudet. Den elaka variabla turbon VGT tog ju V8-ljudet innan Peter, även om det låter hemskt för det kanske. Ja. Så vi har ju fått tillbaka V8-ljudet och det är godare än någonsin. Det är så. Ja, kör någon förbi så ställer sig hården direkt på armarna så man njuter av det liksom. Låter det bättre idag? Ja, det tycker jag. Ja, det är så. Ja, det finns bra kraft. Det är glädje. Och jag tänkte vi skulle fira detta tillsammans nu. Ja, just det. Ja. Mm. Och jag har förberett en tävling då. Mm. Eller teamwork får vi också kalla det där. Men vi ska alltså försöka att lura ut vilken V8 vi kommer spela upp. Oj, så vi har spelat en tävling för oss va? Ja, vi har spelat upp vi har spelat in V8-ljud. Mm. Och då ska ni få tre olika motorer här. Först Rebecka, jag får ändå ge dig 770 här. Liksom det tycker jag att du ska få ha liksom och sådär. Och sen Mats, om du får 730 här borta. Ja. Och du gillar ju att köra Scania, Peter. Så ja. 620 vet jag, den ligger väl varmt om hjärtat för dig. Ja, absolut. Ja. Jag menar, det är klart. Jag menar, jag kan vara lille man i det här sällskapet. Vilken härlig trio vi har här. Mm. Ja, och då går det ut på så att jag kommer be dem att spela upp nu då V8-ljudet. Och så ska ni försöka tillsammans prata upp er vilken motor ni är just nu. Ja, okay. Redo? Okej, okay. Yes. Ja, då kan vi spela upp första V8-soundet. Och nu vill jag också att ni där hemma funderar på vilken V8 detta skulle kunna vara, eller hur? Ja, nu ska jag inte... Har du någon känsla? Jag vill ju höra de andra ljuden. Ja, du vill höra de första, men ja... Ja, vi börjar så här. Men alltså, om jag får lägga mig i det här nu, och jag kan ju, det är okej att göra bort sig eftersom jag inte ens har körkortet, om vi säger så. Jag tycker den lät... det lät som en liten tonåring. Det lät inte som det största självförtroendet. Jag gissar på 730 eller den här. Inte den tyngsta. Ja, och vad säger ni andra? Är ni med Peter där? Eller ja, vad känner jag inte så. Skulle jag skulle säga 620. Okej, 620. Ja, härligt. Det tog ni den. Det var verkligen starkt jobbat. Bra, tack. Kan det varit insprutningen där, Mattsson, som du hörde lite någonstans? Det lät eller? Lite annorlunda. För det är ju ingen XP eller något annat kommer på det sättet. Ja. Utan det här är gamla heliga grejerna. Eller hur man nu får uttrycka det. Ja, spännande. Men du, då tycker jag att vi tar och rullar V8 Sound nummer 2. Thank you.
Hur kändes det bara? Var det en god känsla att höra ljudet? Ja, ja jo. Men vad? Jo, men alltså det är bara, det är ju tveks. Alltså det är ju, ska inte jag säga så, men jag menar, det något mer, det var ju mer självförtroende. Alltså det här var ju i jämförelse. Och nu har vi dem att välja på. Vad skulle du säga? 7.30. 7.30. Ja. Vad säger du? Ja, jag tror också det. Okej, 7.30. Vi gissar på 7.30. Ja, men det får jag faktiskt se. Det är riktigt. Bra, vi har ju en expert. Ja, och jag förstår också hur mycket det ligger i frame, som du sa innan, att du vill absolut inte liksom komma i en situation där du kanske inte kan allting idag eller någonting annat liknande. Och här ja. Så är väl det här måste ju vara det viktigaste. Ja, självklart. Att ja. Få gissa ett ljud. Ja. Ja, vad roligt för dig. Ja. Vad bra. Du behåller jobbet med andra ord. Ja. Mm. Men då är frågan. Nu är det ju inte så mycket att välja på. Nej, så kan vi ta njuta tillsammans. Ja, ja. Så här kan det låta då 2021 liksom, när man får ha det mäktigaste. Låt oss spela då nummer 3. Känns igen, Rebecka? Ja. Vilket gött sound ändå. Ja. Ja, det är fantastiskt. Det var som en... Jag vet inte, om man jämför med liksom körslaget, ja. Då var det de tuffaste basarna i bakgrunden, ja, eller hur? Som sjöng nu. Och jag tycker det är så fint att vi här tillsammans kan sitta och prata om V8-ljud Scania också. Det är liksom tack vare den låga förbrukningen, tack vare lägre CO2, så kan vi också få njuta av de här andra värdena. För visst är det härligt, Rebecka, när man sticker ut och kör sin bil, att det är en skön bil, att det är ett gott sound. Ja, det är det allt. Du får inte nog, det krävs ganska mycket liksom övertygelse för att stänga av. Jag vill aldrig komma hem. Det är bra. Jättebra, tack för en bra tävling. Jag tycker vi har kommit igång och vi hoppas ju att ni där hemma eller på arbetsplats, var ni än är när ni nu tittar på programmet, hade åtminstone ett eller två rätt. Det hade man kunnat önska. Stort tack Mikael, Rebecka, för att ni kom hit. Vi fortsätter med programmet. Nu har vi tagit oss till en annan del av studion och nu ska vi med inspiration ifrån 5 myror är fler än 4 elefanter göra vår alldeles egen Latcholajban-låda. Bygga ihop någonting som bara kommer ur fantasin. Men istället för Magnus och Brasse så har vi Johar naturligtvis och Magnus Karlgren. Välkommen hit. Tack. Du är egenskapsansvarig för drivline prestanda. Det är en mystisk titel. Vad innebär det? Ja, kortfattat så innebär det att jag sätter upp och följer upp mål för Scanias kommande drivlinor. Jaha, bra. Det är ju en perfekt person att ha i den här övningen. Eller ja, vad säger du? Och genom åren så har jag pratat massa med Magnus om den här produkten vi ska prata om nu. Så det här känns härligt att vi äntligen står här nu. Ja. Ja, det är grymt. Bra, då så. Då får ni spetsa. För jag har blivit nämligen lovad att få bygga ihop precis vilken lastbil jag vill. Och jag har redan hunnit spana lite på vad vi har för varianter. Och jag tänker, jag börjar i alla fall. Jag börjar med en motor. Det tycker jag. Jag sätter upp motor. Vad är det här för motor? Det är en V8, så jag tycker det är väldigt fördömligt att du har börjat också med en härlig V8-motor. Och det ser ut som typiskt 590, tycker jag att det ser ut som idag. En 590? Ja, ja, proffsigt. Men du är dessutom köra på RME också, det är bra för dig. Ja, bra. Ja, men det är exakt det. Och sen ska vi se någonting som jag kör i själva här. Här ska vi se. Det här är ju växellådan, eller hur? Ja, det är den nya växellådan, eller? Ja, det är den nya växellådan, precis. Ja. Den är väldigt snygg så här på sidan. Ännu är det inget fel, utan det, nej, det är bra. All right. Det är jättebra. Och så ska vi... Här kommer själva bakaxeln. Det har jag förstått. Och jag vill... för nu har jag ju lärt mig så mycket att det handlar om vilken typ av utväxling man har i kraften. Och jag vill... Jag vill att det här ska bli riktigt åk. Jag tar mycket utväxling. Så. Och så vill jag... Jag vill att det ska vara snyggt också. Vad tror du om såna här sulor på den? Kolla! Här har jag... Det här är en lastbil som jag vill jag kommer nästan fråga dig, Peter. Vad vill du göra egentligen? Vad känner du att du som åkare eller chaufför, vad är det du ska köra här? Nej, men jag tänkte... Ja, du... Men jag ska vara helt ärlig. Mest vill jag att folk ska lägga märke till mig. Aha. När jag är ute med mitt ekipage. Ja. Mm. Jag vill att... Skulle man kunna säga där att vad kommer du ha för topphastighet, tror du, med 5.57 och 19,5 på liksom? Vad skulle du kunna tänka dig? Ja,
Jag tror nog att vi kanske kan komma upp i 90, men det blir ju på maxvarv i princip. Ja, ja, så kanske 60 kanske du kommer ligga. Folk kommer upptäcka dig för att du ligger först i kön, och kan man säga liksom sådär. Som en stridsvagn eller traktor. Man kan säga att du är extremt startstark är du här liksom, på något sätt som gör att du kanske också blir lika startstark som en lantbrukstraktor då. Okej, precis. Så det är ganska mycket, vad jag gör här utan att förstå det här, men jag har byggt med väldigt mycket kraft nu. Ja, och de här däcken då, vad är det liksom? Ja, det är ju väldigt små däck. Små? Ja. Lite go-kort sådär nästan på en lastbil skulle det se ut. Ja. Kanske de har på släp. Men jag tycker det är fantastiskt liksom. Vi vill bara höja folk, så jag tycker ändå här, du liksom, ja, du är en startstark början får man väl säga då. Men jag hade ändå kunnat köpa den här. Ja, absolut. Ni säger inte nej till det här? Nej, nej. Nu när vi också förstått lite mer av ditt uppdrag också, att du vill synas, så tycker vi att det kanske är till och med rätt då. Okej. Ja. Däremot, om du skulle bry dig om förbrukning så skulle jag ju säga att det här kommer dra väldigt mycket bränsle. Det kommer handla om 10% över vad du skulle kunna Okej, så det finns ganska mycket, det finns mycket att spara här. Ja, om vi bygger om det. Men ska vi inte göra så här då, att ni guidar mig istället då, istället för att mitt ego ska driva den här utvecklingen. Vad börjar vi med att ta bort? Ska vi börja med att ta bort däcken? Ja, men det tycker jag. Ja. Absolut. Och jag menar, det är ändå skog och anläggning vi pratar mycket idag. Så ta gärna 3-1580 där, så vi får till ett hjul som har bra framkomlighet. Okay. Som är vanligt på anläggningsbilar och timmerbilar. Då. Ja, det är bra. Och det här förstod jag ju att det här går mycket soppa i onödan. Har du något alternativ där då, som du själv har känt på liksom, som skulle kunna vara intressant att ta som nästa? Ja, men alltså om jag skulle... Den här... 342 kanske? Testa. Jag bara prövar att se vad som... Jag provar att hänga upp. Vad säger du om det här då? Man får väl säga att så här har vi ju byggt innan vi hade våra nya växellåda. Så är det ju ofta så vi har byggt en som 580 hette det på den tiden då. All right. Så upp en annan lådan. Så, men nu är det en ny växellåda. Vad skulle det bli? Vad skulle man kunna säga med 342 på den då? Jag skulle säga att den är fortfarande gångbar, men det är ju främst för fordon över 70 ton skulle jag säga. Som har behov av den höga kraften. Fordon över 70 ton. Ja. Om du kör det riktigt tufft får vi säga också att det är jättehemska backar med massa lera. Eller den kombinationen. Man får nästan säga extremt får man säga. Ja, en extrem faktiskt. Körning. Det är ingen vanlig anläggningsbil, ingen vanlig timmerbil då egentligen. Nej, okej. Okay. Så egentligen för att hitta någonting som kanske passar de som tittar, beroende på vad man vill ha. Ska vi byta här? Ja, men vi gör så. Om jag tar, vänta då, vi ska se. Jag har ju så otroligt mycket att välja på här. Ja. Här då, vad ska vi se? 292. Oj, det kändes väldigt modernt. Den är fin. Det är coolt. Behålla. Ja, men det tycker jag. Behålla. Vill vi väldigt gärna. Ja. Den tycker vi om. Ja, nu är första gången Magnus ler. Ja, hit fram så såg han mest chockad ut. Ja. Nu blev du på bättre humör. Ja, men nu känns det bra i magen. Nu känns det bra i magen. Mm. Varför då? Ja, men nu får vi ner varvtal. Nu kan vi utnyttja det här ökade omfånget som vi har med G33 på ett bra sätt. Och kraften räcker till för de allra flesta. Och med omfånget, vad tänker du då Magnus? Omfånget är ju det att vi kan ju flytta ner. Vi har tillräcklig startbarhet med GV och vi kan flytta ner varvtalet på överväxeln för att få en låg förbrukning och nå ett lägre varvtal på motorn helt enkelt än vad vi har gjort traditionellt. Så jag har valt en utväxling man inte kunde välja på tidigare växellådor egentligen i kombination med anläggning eller timmertransport och så. Exakt. Så det här, nu pratar vi riktiga nyheter. Ja, det här är nytt. Mm. Det här tillsammans blir ju egentligen det banbrytande. Men låt oss fördjupa oss. Vad är det man har lyckats skapa här då? Alltså det som vi gör med 292an är att vi sänker varvtalet på hela drivlinan. Ja. Och det gör ju att förlusterna sjunker generellt. Verkningsgraden på motorn. Jag vet inte om... Vi har ju en bra bild egentligen. Ja. Vi skulle kunna visa på lite här. Exakt. Och det är inte vilken bild som helst heller, utan för mig är detta kanske världens finaste bild. Och det är ju du som har gjort den ihop med andra. Så att, liksom, att den äntligen får komma ut, det tycker jag känns häftigt. Vad är det vi ser här då? Ja, det här är ju då en mussla som brukar kalla det, som visar en motormussla som visar hur effektiv motorn är i olika last- och varvtalsområden. Så den är ju som effektivast i det här området på lite högre last. Så här har vi lasten helt enkelt. Desto högre upp vi kommer här, desto högre blir lasten. Effekt på y-axeln då. Och det som vi ser streckat här är en klassisk spec som jag nämnde tidigare, en 342 helt enkelt. Med GRSO-växellåda. Och 3-1580-däck. Då är det ju den högsta växel vi kan komma upp i. Och då ligger vi kvar här hela tiden när vi ligger i marschhastighet. Med det ökade omfånget då i G33
så kan vi då välja de bitar. Vi ligger här när vi ligger på en hög last. Mm. Och när vi har lastat fordonet då, helt enkelt. När vi däremot kör olastat eller om vi ligger på i kanske en lätt utförsbacke eller liknande, då kan vi lägga oss här nere och för samma effekt då, så ser vi ju att vi når en bättre förbrukningspunkt, särskilt när vi går på väldigt lätt last. Så vi kommer helt enkelt åt ett varvtalsområde och lastområde som vi inte har kunnat komma åt med den tidigare växellådan. Och det här kopplar ju tillbaka till det som vi pratade om inledningsvis med att bränsle, alltså stark, alltså styrka, men i kombination med hög, alltså bra bränsleekonomi. Ja, absolut. Och det här blir revolutionerande. Nu får vi alltså två stycken körväxlar. Vi behöver inte kompromissa på samma sätt. Så det blir en unik lösning för marknaden egentligen. Mm. Då måste jag få utmana er. Alltså, det här är fortfarande en anläggningsbil. Ja, det här skulle kunna gå både som en timmebil eller 60-64 ton anläggningsekipage. Men om jag skulle vilja pressa den ännu lite. Vi säger att jag kör inte riktigt i samma... det är inte skog. Nej. Det är inte, alltså jag är mer ligga på vägarna. Mer liksom mata mil. Ja, vi skulle ju kunna bygga en flisbil också. Ja. Men om jag bara får jag bara stanna kvar där en gång först? Ja. Vi skulle ändå kunna säga här, Magnus, att vi, redan här sparar vi då med den här 590 kanske 2% i bränsle jämfört med tidigare 580. Och här har vi 1% bara som den är, eller hur? Precis. Och vad blir det, om man jämför då möjligheterna då mot när vi körde GSO 342 annat, vad ser du, vad har vi för procent kvar då? Alltså med den förbättringen som vi såg i musslan här så har vi nog ungefär ytterligare 3% som vi sparar. Om man nu kör mycket i 80 eller marschfart och kan nyttja det. Så nästan 6% har du i möjlighet att kunna spara bränsle här. Så det, 6% mer den här konfigurationen? Ja, jämfört med det du byggde från början då, om man har haft en GSO. Så att det är rätt så häftigt. Siffror liksom. Så vi ska inte stanna för länge där. Men nej, men då måste jag ju utmana om jag gör så här istället då. Ja, och så pratar du att du ska köra flis också. Ja. Då vill de med dig lite volymer och här pratar vi om flis som går mellan industrier och annat. Så jag tror också att du skulle kunna byta däck också till 315. Jag får inte köra mina de där gäller. Nej, det är ingen som vill ha dem. Om vi tar bort det här, liksom, här innan att man vill synas, utan här nu tar vi tjäna pengar grejheter egentligen, så tror jag att det blir bättre så här. Då blir det här lite en vanligare kombination, men är det här en bra flisbil? Ja, det skulle jag säga att det är. Mm. När du hamnar på vägen så har du inte lika höga behov av hög kraft helt enkelt, vilket du då har valt här. Samtidigt som vi kan välja ytterligare lite lägre varvtal än vad vi gjorde med på timmer eller anläggningsbilen då. Och ytterligare flytta ner, på överväxeln hamnar vi ner mot 800 varv snarare. Och 1050 ungefär på direktväxeln då. Kanske till och med 1100 varv, alltså runt 80 där. Ja, någonstans där. Ja, det är ju jättebra. Ja, det är fantastiskt bra. Det känner man igen innan, kanske från andra typer av motorvispesar, att vi ofta låg på runt 1100 varv. Men nu gör vi det med direktväxeln istället för att vi då ligger och kör på någon overdrive som kan kosta extra med bränsle också. Mm. Och samtidigt med möjligheten som nu så kommer ner på 850 varv. Så det här är en snygg, schysst, cool flisbil. En flisbil. Absolut. Ja, och är den här helt uppåt väggen? Är den där okej då? Eller är det här någon mitt emellan? Det skulle nog på flisbilen som ändå befinner sig på asfalterad väg och de här andra grejerna, så tror jag att det blir nog lite overkill, tror jag. Lite overkill. Ja, och kanske till och med inte hitta rätt heller när vi är ute och kör, eller vad säger du? Nej, jag håller med. Mm. Det är onödigt. Vi lägger vi sparar bränsle på att köra 259, så jag skulle helt klart föredra det. Ja. David, det är jättebra. Det finns alltid undantag såklart, men vi pratar om det generella liksom. Jo, men nu pratar vi inte om mina vildaste fantasier. Nej, jag vet inte. Det är inte de undantagen vi är ute. Nej, eller hur? Ja, det är jättebra. Magnus, stort tack för att du kom hit och hjälpte oss att reda ut det här. Jag känner mig mycket, mycket mer och liksom klokare. Joar, du stannar kvar. Eller hur? Ja. Och det gör ni med. Nu står jag tillsammans med Niklas Engholm. Du är försäljningschef på Scania här i Sverige. Och välkommen hit. Tack så mycket, Peter. Ja. Tack. Vi har ju pratat väldigt mycket om nya V8 naturligtvis. Vad säger du om den? Ja, just Scanias kronjuvel, just B8, ja, den betyder mycket för mig. Väldigt många minnen. Men jag får säga så här, att arbeta på Scania så är det ju också så här att vi har ju dubbla varumärken som verkligen hjälper oss. Och det är ju liksom framförallt Scania som varumärke, men V8 i sig, det är ju liksom en bonus. Det är ju liksom top notch. Ja, så det är liksom du som har två första namn nästan. Absolut. Ja. Och den här versionen får vi säga då. Det är ju någonting alldeles extra, någonting som verkligen måste upplevas bakom ratten. Så jag uppmanar er, ta chansen när den ges. Du, när du körde, hur var känslan?
Ja, magnifikt. Det här är någonting. Man är ostoppbar. Ja. Okej, håll i den känslan. Ja. För det är nämligen så att vi har förberett en aktivitet vi kallar Heta stolen. Speciellt för dig, Niklas. Det handlar nämligen om att tittarna där ute, några av vi har varit ute och hälsat på och bett dem ställa frågor till dig, ja, som vi vill att du ska svara på utan skyddsnät eller säkerhetsbälte eller någonting. Antar du den utmaningen? Absolut. Börjar bli lite handsvett här. Ja. All right. Ja. Bra, bra, bra. Det är, ja, så det ska vara. Ja. Med självförtroende. Inta stolen. Ja. Känns bekant. Så, mina vänner. Niklas sitter nu i, ja, heta stolen. Och jag tänker som så att vi börjar med att ta första frågan. Det är Jörgen Eriksson från Jörgens åkeri i Floby. Här kommer den. Vad kan ni köpa för bil ute i Scania om 5 år? Blir det en dieselbil eller blir det en sån här vätgasbomb? Eller har ni skapat riktiga batteripooler som går att ha som en batteribil? Jag bara undrar. Ja, intressant fråga. Ja. Jörgen Eriksson och hans åkeri, de representerar just det här tyngre anläggningssegmentet. Ett väldigt fint familjeföretag som har funnits under lång tid. Just det som är specifikt, det är just hur mycket de kör. Just det här skiftkörning som de har. Här skulle jag inte säga att eldrift är det som rekommenderas. Utan för en tid framöver så kommer det just vara kanske HVO och RME. Men här finns också ett alternativ som jag ser att kika på komprimerad gas. Mm-hmm. Ja, men nu frågar jag Jörgen om det kommer vätbomber i bilarna. Ja, det här med vätgasbomber. Vätgasdrift, för mig som jobbar på generalagenten Scania Sverige. Jag sitter inte och har all senaste information vad gäller teknik och så. Men den informationen som vi har fått förmedlat från Scania centralt ifrån då, det är ju att det pågår tester kring vätgasfordon från Scanias sida. Men den centrala hållningen här är ju då ståndpunkten att en hel elektriskt fordon är mer effektivt än en vätgasdriven bil. Men det är det som de här testerna då ska utröna helt enkelt. Oh. Det är den informationen som jag har då. Okej, okay, bra. Då tar vi oss till Näsåker. För där ska vi träffa André Sjölander från Sjölanders åkeri med fråga nummer 2. När kommer Scania kunna erbjuda hybriddrift för lastbilar upp till en bruttovikt på 74 ton som ett komplement och för ökad framkomlighet? Ja, tack för den frågan, André. Ja, jag tolkar in i den frågan det här med att ha en elektrifierad driven framaxel då, kanske på en sån här bil som komplement ihop med den konventionella drivlinan då. Och ja, jag får bara säga att intressant formulering. Det där är någonting som vi kan ta med oss och ställa som krav tillbaka till Scania centralt helt enkelt. Så ja, bra synpunkt och bra förslag. Okej, okay. men jag måste ändå fråga, om man pratar fullt utvecklad elektrisk drift eller till och med från grunden designad elektrisk lastbil, när kommer det? Ja, det vi ser just nu som Scania har sjösatt och liksom de här första elektrifierade lastbilarna, ja, det är klart att vi bygger vidare på det beprövade robusta chassi som Scania har då. Så att vi byter ut komponenter i drivlinan successivt. Så ja, under en ganska lång framtid eller tid framöver så kommer vi ändå se och känna igen våra lastbilar så som de ser ut idag då. All right. Så här långt tycker jag, Niklas, det går bra. Ja, det känns bra. Ja, det känns bra. Ja, ja, det är lite V8 power, ja, över dig kan jag säga. Lite 770 till och med. Mm. Ja. Är du beredd? Här kommer fråga, ja, nummer 4 och det är från Dick Johansson från Dick Johanssons skogstransporter i Värnamo. Kolla här. Hej, Dicken här. Jag har suttit och kört och funderat över framtiden och vad som kommer att hända med framtidens timmertransporter. Kommer det någonsin att bli möjligt att köra tunga krävande transporter som exempelvis timmer med helelektriska fordon? Eller kommer det att finnas förbränningsmotorer liknande dagens även i framtiden? Mm. Ja, här skulle jag bara vilja rikta mig rakt in i kameran och säga det att Dick
och ni alla andra där ute som har funderingar kring det här med förbränningsmotorer och V8 i synnerhet från Scania. Så ja, det här kommer nog att vara det som är rådande för tyngre timmertransporter och tyngre anläggning. Just att förbränningsmotorn kommer vara det huvudalternativ vi ser framöver i 5 till 10 år skulle jag säga då. Mm. Men varför tror du att det är sån, varför kommer liksom el komma så mycket längre fram? Ja, man kan säga så här att den typen av körning som Dick och till exempel Jörgen pratar om här inledningsvis, den här tyngre anläggningskörningen eller den här tyngre timmertransporten, det är ju att man ställer krav på flexibilitet. Vart man kör någonstans är ju inte samma dag efter dag. Nej, just det. Och då har vi utmaningen med just det här med laddinfrastruktur, att bilarna kanske då rör sig på ett sånt sätt att man inte kommer tillbaka till samma ställe och att bilarna kan stå stilla och ladda under en längre tid. Men däremot så finns det ju då planer på att när det handlar om industriella flöden, det här när man har transporter som går mellan A till B kontinuerligt. Mm. Det ser vi också inom till exempel skogssektorn. Och där har vi redan elmaskin framtaget för nästa år kanske då, att man är ute och testar det här på riktigt helt enkelt. Så inom 1 till 2 år så kommer vi kunna se den här typen av tyngre transporter på svenska vägar. Mm. All right, bra uttömmande svar. Du, nu har vi en fråga kvar. Den kommer ifrån Therese Jonsson från Heds åkeri i Huddinge strax utanför Stockholm. De flesta av våra transporter går idag på HVO. Men vad skulle ni rekommendera för alternativt drivmedel till oss som kör lastväxlare i stadsmiljö? Mm. Ja, det här... Ja, nu vet jag ju att Therese och hennes åkeri, då, Heds åkeri, de är verksamma i Stockholm. Där finns det ju utmaningar och möjligheter. Om man då ska in i de liksom mest centrala delarna där så är det ju så att det finns något som kallas för miljözon klass 3. För att ta sig in där så skulle det ju kunna vara gångbart med en lastbil som går på gas då, komprimerad gas i det här fallet. För den typen av körning som är då baserat på att man kör inom en rimlig radie och det är liksom den här dagkörningen, så är ju komprimerad gas en bra lösning helt enkelt. Men du, får jag fråga, jag vet ju att Scania erbjuder både komprimerad gas och flytande gas. Vad är den stora skillnaden? Ja, jag vill vara inne lite på det då, men för Scanias del så är det ju samma drivlina, samma motor i grunden. Men det handlar ju om vad det är för bränsletankar och räckvidd. För komprimerad gas så pratar vi någonstans 30-40 mil som räckvidd. Mm. Medan med flytande gas så är det då någonstans upp mot 150 mil räckvidd. Men det som avgör här det är ju givetvis att komprimerad gas är ju någonting som är ganska utbrett och finns på rätt många platser. Medan den flytande gasen, ja, då måste man verkligen ta reda på vart någonstans just den, det som bränsle finns någonstans. Då. Men här kan vi ju säga att Joar, var det nu är någonstans här, han har ju på sitt democenter i Borås möjlighet att erbjuda just demokörning där man kan få testa den här typen av kombinationer då. Så det är också att ta kontakt med sin säljare och om man är intresserad så finns det kanske en möjlighet att ta sig till Borås och testa. Bra! Niklas, jag är stolt över dig. Bra! Tack! Välkommen upp. Det där gick ju alldeles förträffligt. Det blir inte sista gången. Nej. Det... Och utslaget här var för jag hade en sanningsmätare här. Du svarade sanningsenligt på allting. Hallå. Bra, tack min vän. Tack så mycket. Ha det bra. Tja. Tja. Du, va? Vilken grillning får jag ändå säga. Ja, vilken grillning. Ja, det där kan du verkligen. Tack ska du ha. Ja. Det brann om och om. Ja, eller hur? Ja. Bra svar, bra frågor. Ja, bra. Ja, vi säger tack till alla som ställde frågorna. Ja. Jaha, hörru du. Vad säger du, Joar? Har vi glömt något? Ja, men det finns så mycket vi har att berätta och det är så mycket vi vill få ut egentligen. Och vi har ju kommit med otroligt mycket nyheter. Men får jag välja ut något så är det trots allt backning. Ja, dels är vi nöjda med att den nya växlarna G33, att man kan backa långsamt med den. Liksom. Det ger oss massa andra fördelar. Men vi kan ju backa snabbt. Och det...
Just det, det gör du. Och nu, då blir du nästan lite besatt alltså. Eller hur? Ja. Och det är till och med så här att vi har låtit Håkan Ros åka ut och testa hur snabbt kan man egentligen backa med våra nya växellåda med och våra nya fina lastbil. Så låt oss ta en titt på det här klippet. Gärna. Det är full rulle. Mm. Ja, det är coolt. Det. Men nu, jag måste bara fråga, varför ska man kunna backa så ja. Fort? Ja, men först får vi säga att safety first, så här var vi ju liksom på avskilt ställe liksom, och inga gångtrafikanter och andra sånt där. Nej, liksom, det får man ju lägga till där. Ja. Men utöver det så kan man ju föreställa sig en 2-1-väg till exempel, vajarräcke. Så du har ju bara en fil då. Och du har haft en olycka där, så kan ju inte bärgningsbilen liksom köra från rätt håll om man säger så, utan den får ju backa till olyckan. Ja. Och då är det ju kritiskt med tid, kan det vara. Och då kan man nu backa mycket fortare till olyckan. Ja, bra. Eller så kan det vara den här asfaltsläggarbilen, en lastväxlare som ska förse asfaltsläggaren. Ja. Och ja, då kan det också komma många gånger till situationer där det inte går att vända man väl kommer fram till läggaren, utan man måste backa hela vägen. Och då kan man ju faktiskt backa i lagom fart, nu får man ju säga. Ja. Men man kan göra det på låga varv. Ja. Spara bränsle och annat. Ja, för det är det som händer. Du behöver inte liksom lägga där uppe. Nej, och om man kanske istället vill backa 25 eller 30 så behöver man inte lägga på och varva på det sättet. Så att det här är ju tillval också, att man ska kunna ha en lastbil som backar så fort då, att man får 8 steg bakåt helt enkelt. Det vill jag ha. Jag skriver upp det i min, för jag håller ju på att sätta samman en beställning, liksom en beställning på det. Du är väldigt duktig på att bygga bil med 770, här och, det, och med min konstellation, jag menar go-kart-hjul och sen en 8 växlar bakåt. Men vi pratade med det, att du kände ju att 590 räckte för dig faktiskt. Ju. Så att vi håller oss till 590 nu. Nu vill du köra på RME och sånt. Så var det, just det. Jag vill ju kunna, du vill skriva, ändra det. Ja, jag vill inte, om du tycker det känns okej och sådär. Nu kanske jag är galen, men vet du, jag vill ha 2 varianter. Kan jag få 2 lastbilar? Eller men jag tycker att vi fixar det. Liksom. Jag hade också sett att likadant klart man vill ha både 590 och 770. Liksom. Så att, vem vill inte det? Nej, men eller hur? Ja. Så, det är du väl med. Men Håkan, alltså, han som backade nu då, i 54 kilometer. Om man tänker sig 54, hur snabbt är det egentligen? Ja, men eller hur? Vi har också ställt oss frågan. Och vi är ju vana att göra vetenskapliga tester och verkligen försöka få svart på vitt här. Och vi har gjort ett klipp till här, ett reportage, för att du bättre ska kunna förstå hur fort är egentligen 54 km i timmen. Låt oss ta en titt. Okej, nu har vi sett hur snabbt Håkan backade. 53-54 km i timmen. Men hur fort är det egentligen? Lars-Erik? Ja? Du är ju gammal cyklist. Om Håkan backar med nya G33an, eller du cyklar snabbare, skulle du vilja hjälpa mig att göra det eller? Nej. Albin, skulle du vilja cykla istället? Absolut inte. Okej. Okay. Ja, det är bra. Klara! Färdiga, gå! Be a soldier! Heja, heja! Oh my god! Du är uppe i 42 km i timme, Lars-Erik, 45! Du kommer kunna ta Håkan ju! 49! 51! 52! Oj, nu får vi svänga, Lars-Erik, försiktig! Men jag tycker att vi kan utnämna både Scania, G33 och Lars-Erik till vinnare. Låter det bra, eller? Det låter jättebra. Tack så bra! Vi har 2 snabba maskiner, får man väl lugnt säga. Häftigt! Det, 2 snabba maskiner. Men du, hade det inte varit för den där kurvan, då hade väl Lars-Erik bara dragit, då hade han väl varit uppe i 55-56. Ja, man kan bli orolig lite, man kan tänka liksom på vilka hastigheter kommer upp. Men vi ändå slutar någonstans att båda blev vinnare. Det tycker jag är härligt liksom, att vi är både Håkan och Scania och Lars-Erik och alla där andra också som kör G33 såklart. Så, bra. Du, min vän, jag tänker att det nästan får bli det som vi liksom summerar, drar ihop säcken. Det har varit fantastiskt roligt, bra första initiativ. Grattis till så fina grejer får man säga. Och jag har blivit helt smittad. Jag är helt besatt nu. Jag vill göra allt och ha mest och mycket. Jag sa inledningsvis att jag också behövde ju någon vid min sida som kunde mer. Och glimrande. Tack
för hjälpen. Ja, och tack själv Peter. Det har varit ett stort nöje att göra det tillsammans. Riktigt, ja, riktigt kul. Detsamma. Men du, vi är ju inte klara än. Nej, faktiskt inte. Nej, det är nämligen så att vi, Johan och jag, vi har gjort den här delen. Det här får vara den världsliga delen. Nu ska vi ta oss till den än mer andliga delen. Där vi lyssnar inåt. Lyssnar med självförtroende på V8. Men nu, tack för oss. Ja, tack för oss. Och ni är ju alltid välkomna till er återförsäljare också. Om ni vill ha mer information eller kanske prova fordon eller annat. Ta kontakt med dem. Okay. Ha det så gott. Ha det så bra. Hej, hej. Hej då. Peter, min vän. Jag ser på dig att du behöver komma ner i varv. Du kan inte hålla på och slösa med energin på det här sättet. Du måste lära dig hantera OD:n. Jag vill att du nu gör OD. OD. Bra, Peter. Jag blir verkligen glad att du lyssnar på mig. Du tar verkligen in det här, Peter. Men jag vill också att du ska komma i ett läge där du kan få mycket energi. Ibland behöver du ha energin. Du behöver ha kraft. Det är en backe som väntar dig. Du är tung, Peter. Nu vill jag att du gör DD, direktväxel 12. Ja, mästare. Oj, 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 Peter. Du kan verkligen hantera både OD och DD. Jag blir verkligen stolt över dig. Det känns som att du är mogen för att vi tar det här vidare. Tack, mästare. Låt oss nu fortsätta i evigheten tillsammans. Du och jag, OD och DD. Scania! Scania. V8.